Hej, jag heter då Cecilia Svensson. Jag ska prata om varför du ska ha ett barntema och hur du enkelt skapar ett. Precis som vi behöver skydda de kromade listerna på vår bil när vi skickar in den på omlackering, så behöver vi skydda de kromade listerna på vårt WordPress-tema, det vill säga våra uppdateringar innan vi uppgraderar ett tema. Annars försvinner det. Jag jobbar med WordPress lite nu och då. Jag försöker hjälpa till där jag kan. Och en sak som jag ofta hör är att jag uppgraderade och så försvann allt jag hade gjort. Och jag försöker hjälpa till på alla sätt jag kan. Och så försöker jag förklara det här med barntema. Men vad är det för någonting? Och då kommer jag att tänka på själv hur det var för mig när jag var ny på WordPress. Så hörde jag talas om detta barntema. Jag hade ingen aning riktigt vad det var, men jag läste på och förstod att det är bra. Och det finns ju väldigt väl dokumenterat vad det är till för, hur man gör det, och man kan följa den guiden, och det gjorde jag då. Jag hade egentligen ingen ambition just då att göra någon anpassning, och det gick ju hand i hand med att jag inte kunde så mycket. Så på det sättet blev jag också räddad. Om man inte kan ändra någonting så är man ju säker. Men jag kände att okunnighet är liksom ingen metod som håller i längden, så att jag ville lära mig mer. Och när jag var klar med att göra det enligt kodexen, så tänkte jag, vet jag om det finns en enklare väg eller en annan väg. Och så här i efterhand kan jag ju fundera på varför jag inte tänkte så först. Men det är skönt också att veta hur man egentligen gör by the book. Och när jag pratar med några som jag jobbar ihop med, så känns det för dem som det gjorde för mig, att jag har loggat på servern, FTP in, lägga upp filer, det var svårt. Och då finns det en annan väg, och det är en plugin som heter Child Theme Configurator, och den skapar barntema, men den är så mycket mer. Det är en fantastisk plugin. Jag har använt den i kanske 5 år, och även fast jag skulle kunna göra ett barntema så att säga manuellt, så använder jag den för att den ger mig så mycket mer. När man har installerat den här pluginen så hamnar den under verktyg. Och man hittar Child Themes, och man möts av en portal när man kommer in. Jag kommer hinna nämna 4 av de här flikarna. Så är ni nyfikna och vi inte hinner reda ut det här frågestunden efter, så hugg mig sen eller installera och titta igenom. Den är fantastisk. Kan varmt rekommendera den här. Han är alltid snabb med att uppdatera och hänger med i själva WordPress-eriet. Tror jag ställer mig här. Så man börjar med att på första fliken klicka på Create a new child theme. Och sen väljer man ut vilket föräldratema man vill ha. Här har jag valt ett utav Anders Noréns utmärkta teman. Anders, är du här? Nej, Anders Norén bidrar till communityn väldigt mycket med många teman. Och så klickar man på Analyze. Och då får man förhoppningsvis det här. This theme appears okay. Ibland får jag att det inte kanske är helt okej, eller att det rekommenderas någonting speciellt. Då brukar jag faktiskt ta ett annat tema, för då känns det som att det inte är riktigt bra grund att stå på. Och det beror ju kanske på att jag inte kan så mycket om WordPress egentligen. Det känns som alla här inne har WordPress som någon slags medfödd kunskap. Men jag tror att vi alla någon gång har börjat från början. Jag håller mig till de standardinställningar som är. Om det inte är så att standardinställningen håller av någon anledning i den här analysen, kommer det fram, då står det och förklaras varför, vad man borde kanske kunna överväga. Första gången man gör det klickar man i en liten bock. Och det är för att man ska ärva med sig menyer och widgets och sånt som kanske finns i temat. Och sen klickar man på Create. Förhoppningsvis får man att det gick bra. Och man tar och klickar på preview. Man kommer då till vanliga liksom anpassaren och kan kolla igenom, ser det här okej ut, vart det bra? Och sen aktiverar man och sparar. Och nu har man då 2 Davis i sitt temabibliotek. Föräldern och barnet. Och barnet kan inte leva utan förälder. För egentligen är barntemat bara ett skal. Det är tomt. Det innehåller ingenting. Så all funktionalitet från temat ligger kvar i föräldern. Så det är inte en kopia. Nästa steg det är på att vi ska nu konfigurera det här barntemat som vi gjorde. Det var ju det som var själva syftet. För jag vet, som sagt, ibland när man installerar tema så är det perfekt. Förutom att jag vill ha rubriken centrerad eller vad det nu kan vara. Så jag går in och väljer konfigurera.
Så. Och här kommer jag nu strax, nu hoppar jag ut ifrån pluginen, bara för vi kommer slänga oss med lite ord som kanske är nytt. Om man inte har sysslat med CSS överhuvudtaget så kommer det några nya ord. Jag tänkte bara nämna dem kort utanför här. Selector property och value, det är liksom strukturen på en CSS-klass. Och om jag skulle fortsätta med mitt biltema där så skulle selectorn kunna vara bil, property skulle kunna vara listtyp och value skulle kunna vara kromad. Och det är så man bygger upp det här biblioteket. Man lär sig det så småningom. Och om man inte vet vad man ska leta efter den här grejen, H1, att det heter just så. För det är också så här att det kändes som att det finns en hemlig låda med massa legobitar som jag inte har tillgång till. Och hur hittar jag vad jag kan välja mellan? Och då gör jag så här, eller gjorde framförallt då. Jag går in på en valfri surf. Det här är från Firefox. Jag har högerklickat i Firefox. Och så väljer jag att inspektera element. Den funktionen finns i alla webbläsare. Och det som händer då är att den delas in i tre delar, skärmbilden. Det kanske blir tydligare om jag pekar här ändå. Så den övre delen är det som presenteras för besökaren. Och den undre delen är HTML och CSS-kod som skapar då innehåll och utseende. Och det jag gör här är att jag klickar på den där lilla symbolen där. Och sen klickar jag på det området som jag är nyfiken på, som jag skulle vilja göra en förändring på. Och då speglas det här nere vad det är för någonting i CSS som gör denna, för att det ser ut så där. Och här står det A:A:Hover:Color, svart färgplutt, hashtag 111. Då håller jag det lite i minnet. Sen går jag in i min plugin, går till flik 2. Då ser ni det här ordet då, selector, som står där ute. Fyller jag i A här och då kommer den här lista allting som stämmer med den sökningen. Nu råkar jag i mitt, jag letar efter det väldigt högt upp här, A:A:Hover, då väljer jag den. Och då får jag se vilka properties finns det för den här selektorn. Det fanns bara en, kommer du ihåg, hashtag 111. Och då kan jag på den här färgväljaren klicka, få upp, välja en annan färg och ta spara. Och då har jag helt plötsligt gjort mina rubriker till röda. Den tredje fliken jag vill tala om är att man kan också se det från andra hållet. Att man väljer att titta på vart används färg någonstans. Nu skriver jag färg, color. Det finns flera selektorer som heter någonting med color. Men jag tar den som heter precis color. Och då får jag se alla färger som existerar. Här har vi min fina röda som jag gjorde nyss. Där har vi den här hashtag 111, en nyans av svart. Då kan jag klicka på länken för att se vilka selektorer använder den här färgen. Och antingen kan jag byta färg på bodytext här i den här rutan eller klicka på Edit Selector. Då får jag ju se alla properties som den selektorn har. Bakgrundsfärg och ramar och färg och fontstorlek här. Och så kan jag välja en ny färg där. Och den fjärde och sista fliken som jag vill nämna är den som heter Child Style. Så det är att allting jag gör via det här verktyget, eller om jag skulle liksom gå in på servern och logga på min, gå in i min CSS-fil för mitt barntema och skriva in någonting, så hamnar det i den här. Och den speglar hela tiden det jag har gjort. För ibland kanske jag vill ändra tillbaka och då kommer jag inte ihåg, vänta nu, vad var det jag gjorde för någonting nu igen? Då kan jag ju gå in här och se, A:A:Hover. Så kan jag gå in där. Och man tar bort det helt enkelt genom att gå in där jag skrev in det och så bara suddar man ut det fältet och sparar, så är det borta. Om man inte kan det här med HTML och CSS så finns det en alldeles utmärkt sajt som heter Codecademy. De har gratis interaktiva kurser som är helt fenomenala. Det var så jag lärde mig någonting om detta överhuvudtaget. Jag skulle vilja rekommendera att man tar en sån. Det står 3 timmar på HTML och 9 timmar på CSS. Fantastiskt bra. Och med det så var jag klar. Och nu är det, om det finns någon fråga, finns det kanske tid över eller för det?
Ja visst, hinner vi med några frågor. Så, okej. Nummer två. Hello. Is it okay if I ask a question in English? Yeah, sure. About this plugin child theme configurator. Does it? How sensitive is it to the structure of the theme? I mean, can you, if you create a child theme with it and then you modify it by hand, will it still? Does it have some kind of configuration of its own that it understands, or can you throw any child theme at it and it will be able to configure it afterwards? Say if I've made one by hand and then someone wants to configure it using that plugin. Yeah, I never tried it, but I think it will work because you choose on the first screen, you choose which child theme you want to work with or which theme if you're going to do it from the beginning. So you have to choose one. And if you activate your child theme, it will feel that activation, but I have never tried it. So I'm really not sure. I can ask the guy who made this, is Jason Fleming. He's really nice, and you can surely email him and just ask. Okay, thank you. Okay, do we have any further questions? I have one question for you. En fråga. Finns det några situationer när man inte behöver skapa ett barntema? Eller, ja, det eller vilka argument kan man ha att inte göra det? Ja, men det är ju där, om man är där jag var i början, där jag verkligen var förhindrad av min okunnighet. Mm. Där jag vet att jag kan inte göra några förändringar på något sätt. Det är om man har någon plugin som gör en förändring som utanför ens kontroll, där det kanske kunde förstöra något, men det känner jag inte till. Men det är ju, så länge man inte är inne och gör någonting i de här filerna så spelar det ju kanske ingen roll. Jag gör det regelmässigt idag. Skapar alltid ett barntema oavsett om jag vet att jag ska göra förändringar eller inte. För då vet jag att jag behöver inte bekymra mig. Mm. Det skulle vara om man utvecklar ett helt eget tema. Då behöver man inte göra ett barntema på det. Kanske. Nej, kanske inte. Nej. Tack för en jättefin presentation. Jag ska ta och kolla det här själv. Ja. Det var intressant. Tack för mig.